Välkommen Roger och Anders till presskonferensen efter matchen Timrå-Frölunda. Och vi låter Roger för börja analysera matchen. Varsågod Roger. Ja, jag fick lite perspektiv av radiosporten här precis. Att man tycker hockey är viktigt och att man förlorar en match, att man blir lite nere sådär. Men 1,3 miljarder svälter på planeten just nu, så att det var bra. Jag fick lite perspektiv över tillvaron. Tack Valman. Hockeymatchen, det här är ingenting jag gillar. Jag tycker verkligen Timrå är bra, och jag gjorde ett försök att förmedla det till mitt lag innan matchen hur bra tycker Timrå är, framförallt offensiv. Jag tycker ni har gjort ett jättefint jobb med ert lag och spelar en fin ishockey med pucken, och jag fick inte ut det till mitt lag idag. Jag fick inte killarna riktigt med mig på det interna matchen, och det är någonting jag måste sluta försöka göra och börja göra bättre för att få rätt attityd in till matchen. Så att det är jag besviken över. Sen så har vi ingenting med den här matchen att göra, utan det är Timrå som för den från början till slut. Så jag tycker det är bättre att du får prata. Ja, men det är väl lite grann som Roger, kanske hans känsla är. Vi är ju åt andra hållet då. Att vi är väldigt nöjda med det tålamod vi skulle ha i den här matchen och fortsätta som bortaspelet har varit. Jag tycker vi gör det enkla spelet, gör vi klockrent i 60 minuter. Sen har vi också ett bra försvarsspel och en bra backcheck och är kreativa i anfallszon. Flytta pucken i anfallszon, få skottlägen. David Rauti är jättekul för honom att få göra hemmadebut, hålla nollan. Här är god hjälp av utespelarna. Bra disciplin, bra tålamod. Kreativ ishockey. Frågor till grabbarna? Församlingen är nöjd. Tack så mycket grabbar. Tack.